Det är väl ingen hemlighet att vi har vissa problem. Ja, vi kan lika väl adressera elefanten i mötesrummet. Var möten är lite grann sisådär oftast. Från många olika aspekter. Man ska aldrig någonsin börja en presentation med statistik. Trots det har jag valt att göra det. Så det tips, gör inte det här. Det största problemet, och det är från den globala undersökning som Microsoft gör varje år, det är att vi har ineffektiva möten. Det tredje största problemet, det är att vi har för många möten. Och jag vill nästan hoppas på att jag även får adressera lite grann den här med att känna sig oinspirerad på möten, om vi lyckas. Annars har Ulrika förhoppningsvis även fler tips kring det. Idag kommer vi ha följande agenda. Vi kommer att prata om inkludering. Hur gör vi inkluderande beslut? Vi kommer att prata om en liten lekstund som ni kan ta vidare till era kollegor eller om ni jobbar externt med era kunder. Vi kommer att prata om infomöten, informationsmöten, vad det är för en typ möten. Vi kommer att prata om brainstorming-sessioner och vi kommer att prata om prioriteringsövningar. Så jag hoppas att det är någonting som ni tycker är intressant. Men jag tänkte först en liten fråga ni kan fundera på. I er organisation idag tar ni inkluderande beslut? Och jag tror inte det är en ja eller nej fråga. Jag tror det är på en skala. Hur inkluderande är vårt beslut? Så min förhoppning idag är kanske att man säger det där aspekten har vi kanske inte funderat på. Och kanske få den lite högre upp på skalan i inkludering. Och då kan man så fråga sig själv, inkludering, vad är egentligen inkludering? Så jag har gett mig på att göra en liten definition. Så inkludering tror jag de flesta skulle säga att det inkluderar ju kön, det inkluderar etnicitet, ålder, religion, regnbågsaspekten och även funktionsvariationer. Jag tror att man kan självklart hitta på fler aspekter, men när man tänker inkludering så skulle jag säga att det är nog de flesta som tänker på de här aspekterna. Och det är för mig grundplattan. Har man inte löst det här så kan man börja här, inte med de grejerna som jag tar upp sen. Så det är viktigt. Och igen, ingen kommer att vara klar med de här grejerna. Man måste ständigt jobba med det här. Det som hände under pandemin, det var att det var vissa saker som vi blev bra på. Vi lärde oss att inkludera de som satt på distans. Av den enkla anledningen i princip alla satt på distans. Och så var vi ju tvungna att lära oss. Och man kan kanske inte säga direkt relaterat till pandemin. Det bara råkade hända samtidigt. Alla de här små AI-sakerna som har kommit på till exempel Teams under de senare åren. Allt från brusreducering som man bättre kan höra vad en person säger till live-texting. Om man har nedsatt hörsel. Om man har lite svårt vid att förstå svenska. Man kanske har svårt vid att förstå mitt svenska. Så går det vara skönt att ha det här översatt till riktig svenska eller till engelska. Högkontrastläget. Så jag tror att det är många saker här som har förbättrat det genom att göra det. Inte bara för dem för funktionsvariationer men också de som kommer från andra länder. Men det jag kommer att adressera primärt idag, det är 4 saker. Det är hur tar vi från konceptet att säga att nu kan alla vara med på distans till att säga men vi har kanske vissa som är i en helt annan tidszon. Och ibland kan man ha med fler tidszoner och då kan det bli väldigt svårt att hitta en tidpunkt som passar alla. Sen är vi ju alla ganska upptagna. Vi blir allt mer upptagna. Så även om vi hittar en tid där alla kan om 3 veckor så innebär det ju inte bara för att Ulrika har en lucka den timmen och hon egentligen har tid att förbereda sig och läsa på och komma med feedback. Så vi måste också ta hänsyn till varandras tid. Vi är väldigt olika. Igen, det här är ganska binärt. Är man introvert eller extrovert? Även det är en skala. Men jag skulle säga i mångt och mycket idag så tar man nog för lite hänsyn till introverta. Jag kommer att ge lite exempel på det. Och kanske som en liten variant på det, men tänka olika snabbt.
Och nu menar jag inte att det är en fördel att automatiskt att tänka snabbt. Men man kanske snabbt kommer fram till sin åsikt. Om jag tycker så här. Andra gillar att tänka lite efter lite längre innan de har formulerat sin åsikt kring det här. Eller formulerat sina tankar. Kring den sista punkten. Allt det här är också det jag har kallat för online ad hoc osamtidigt. Vad än man kallar det för. Det vi egentligen gör i många av våra möten, särskilt informationsmöten, där vi introducerar ett ämne och sen frågar vi, vad tycker ni? Och det man egentligen skapar i den situationen, det är att man har ingen förberedelse på att ge sitt svar och man ska prata improviserat. Och det är kanske inget större problem om man får fråga inom sitt trygghetsområde, sitt specialistområde eller något annat generellt som man känner sig ganska bekväm att uttala. Men är det någonting som är mer i gränszonen så är det här liksom inte någonting som passar alla. Jag skulle säga, tittar jag på de här 2 parametrar så passar det ju optimalt för en pratglad killgissare. Och det kanske inte alltid är den pratglada killgissare är den som har bästa svaret. Särskilt inte om man har möjligheten för att tänka efter. Så jag har tagit fram, och det är inget exklusivitet i det här. Det är nog ganska common sense. Vad jag kallar en workshopsmall när man ska adressera utmaningar. En specifik utmaning och organisation. Vi kan ju ta problematiska möten som exempel. Vi börjar med en övergripande utmaning. Vad är vår övergripande problem? Sen bryter vi ner en punktlista och säger okej, men i vår organisation, vad är det för specifika problem som vi har? Och sen går vi in och rangordnar. Av de här problemen, vad bedömer vi är de största problemen som vi ska adressera först? Sen tar vi lösningskepsen på. Vad har vi av möjliga lösningar för de här toppproblemen? Och sen rangordnar vi dem här. Oftast ut för den här som ger maximal effekt med minst möjlig insats. Och sen när vi har gjort det, ja men så gör vi de här besluten som vi har tagit. Tilldelar ägare, deadlines, alla de här sakerna. För att få med konceptet här så kan man liksom dela upp och säga det är ett informationsmöte, det är en brainstorming-session och det är ett prioriteringsmöte. Och det går sen igen på nästa så har vi ett nytt brainstorming-möte och så vidare. Det har funnits en del forskning kring hur får man med fler i beslutningstagande. Och en teknik som jag gillar har ett fint namn, nominal group teknik. Och den klickar jag igenom alla här, består egentligen av i mångt och mycket samma som jag exakt har presenterat. Det har dock det förtydligande, om ni tittar längst ner till vänster, att det är individuell brainstorming. Och varför är det individuell? Jo, för medveten om en alfahane, om det är någonting som heter en alfahane, så kan man ju kanske, det är ju klart vad problemet är, det är det här och så gör vi det här och försöker att dominera för genom sin åsikt. Det andra, den här mer omedvetna, är man ger ett svar utifrån sitt perspektiv. Vad har vi problem? Så kanske jag kommer med något tekniksvar. Och så kanske jag låser fast en kollega som jobbar inom HR eller utbildning eller något annat innan. Och just det, jag har också haft det tekniska problemet. Och så är deras huvud styrt mot exakt de aspekten. Så det är jätteviktigt att man ger möjlighet för alla att tänka själv först innan man sen börjar diskutera. Men ni kanske minns när ni var barn. När lärde man sig bäst? Man lärde sig när man gjorde det här som en lek. Så jag vill dela med er en lek jag har gjort på en del workshops. Och så kan ni ju välja om ni vill inspireras av den här leken och ta den rakt av eller om ni vill korrigera den lite. Ni hör ju att jag är dansk. Och när jag flyttade till Sverige för många år sedan och fick den första jul med min frus familj så blev jag introducerad till Aladdin-asken. Och jag vet det lite i år med Marabous ägare i agerande i Ryssland och Ukraina är lite känsligt. Men jag hoppas vi kan göra som att sätta på en film. Vi hoppar bort verkligheten ett litet tag och så tänker vi en god gammeldags mysjul när vi sitter med vår Aladdin-ask. Men Aladdin gör ju, eller Marabou gör det här ibland, att de säger vilken ska bort och vilken ny spännande pralin ska vi ha. Så varför inte köra en sån övning?
Så det jag kommer att göra nu, väldigt snabbt, dubbelhastighet, är att jag kommer att skapa en enkät. Och den enkät heter Aladdin Asken och jag ställer en fråga, vilken pralin ska bort? Sen har jag gjort som tv-köket, jag förberett. Så jag går in på Wikipedia och så kopierar jag listan på alla de pralinerna som finns och så kopierar jag in i Forms. Och för de som inte vet, man kan kopiera in så får man samtliga val. Man behöver inte kopiera en efter en. Och sen när man gör preview så har man så alla möjligheterna. Så det är första delen av övningen. Det här tog kanske 35 sekunder på filmen. I verkligheten tog det 1 minut. Kanske 1,5 minut om man först ska gå in på Wikipedia och söka på Aladdin Asken. Poängen är att det går väldigt, väldigt snabbt. Så, om ni sätter ni funderar, vilken skulle jag välja? Kommer jag ihåg alla som finns? Nu kör jag den här övningen med mindre grupp. De valde att det var romrussin som skulle bort. Min fru var väldigt missnöjd för det är hennes favorit. Är det någon här som vet, för faktiskt meddelade Marabou för 2 veckor sedan att de gör den övningen på riktigt i år. Är det någon som vet vilken som faktiskt faller bort i år? De har jobbat med sin marknadsföring. Kakaokrisp kommer att ersättas av någon jordgubb. Alltså, i den här, den fick ju 0 röster. Ingen vill ha bort den. Så de har inte kollat med Telia i alla fall, kan jag säga. Ja, nu vet vi vilken som ska bort, så ska vi ju ersätta med någonting. Och här kommer vi till en individuell brainstorming. Så jag bad alla i gruppen komma på en smak som de tyckte att det här låter riktigt bra. Och så, man får ju inte smaka på det. Men tänk när du står nere i kiosken eller så och så ser du en ny smak på Loka eller Ramlösa. De kommer ju ständigt. Du köper ut för förstår du har inte smakat den. Så det är lite grann. Låter det här bra? Så vi ställer en ny fråga. Vilken vill du ersätta? Man kan faktiskt ha båda i samma enkät om man vill snabba upp det lite. Men nu gör jag 2 olika. Och jag fick då de här svaren. Jag kanske redan själv formulerat. Jag skulle gärna vilja ha en sån här. Och då fick jag alla alternativen som jag la in i en ny choice-fråga. Jag valde att ha det som multipla svar. Jag valde inte att ha multipla svar på den andra eftersom det alltid är en ska bort. Men vi kanske har lite urval av saker vi vill prova innan vi tar ett beslut. En annan ganska ny funktion i Forms är att man kan bestämma hur många multipla svar. Som ni ser här så säger man kan ta max 3 val. Och det blir då den här balansen. Mörk choklad med havssalt och cola. Det man kan säga direkt i den här övningen, ungefär hälften av alternativen faller bort direkt. Och det är en av dem som kom med ett förslag som inte ens röstade på den själv. För de blev inspirerade av andra. Hade man gjort det här, du har bara ett val, så fanns det en väldigt stor risk att man skulle få ett val, eller en röst på varje alternativ. Och så kommer man inte så mycket vidare. Men om man tittar lite närmare så ser man att det finns trillingnöt, det finns schweizernöt, det finns hasselnöt som också får alltså något som nötrelaterat. Så man kanske i gruppen skulle diskutera lite, är det verkligen den här som är topprioriteten eller ska vi hitta någonting på en nöt? Man kan börja diskutera resultatet. En annan övning jag har gjort inspirerat av mitt besök här, eller besök, jag bor i Sverige. Det är en annan fantastisk funktion i Forms som heter rangordning. Och Sverige är ju helt tokiga med Melodifestivalen. Det är ju helt galet. Och som resultat är man också ganska bra på Eurovision. Så innan Loreen vann senaste gång så kör den övningen så rangordnar alla svenska Eurovision-låtar som har vunnit i den ordning du gillar. Och det blir så här. Och jag är säker på att det finns nog inte en enda här som håller med exakt den här ordning. Men det här var ju så på totalen. Det som är lite intressant i den här typen av övning, det är att det inte som Abba säger the winner takes it all. Det är faktiskt, om man ser på Carola, hon hade bara en som hade som förstahandsalternativ, men hade mer än hälften som hade det som andra alternativ. Så tänk på det om man relaterar det här till andra frågor, mötesutmaningar och så vidare. Om man känner att man har utrymme för att adressera mer än en utmaning, så det är kanske bättre att adressera någonting som många ser är den andra största utmaning än mycket färre ser som den största utmaning och andra ser som en väldigt liten utmaning. Så det är lite man kan reflektera över. Så
I den här nominal group-teknik så börjar man ju med introduktion. Så låt oss fokusera lite på det. Vad gör man oftast? Nu är vi på Teams-dagen. När man kör en introduktion så kör man ett Teams-möte som man eventuellt spelar in för de som inte kunde vara med på mötet. Och det är absolut inget fel med det. Det gör jag själv fortfarande väldigt ofta. Och nu med de nya AI-funktionerna kanske någonting man kommer göra ännu mer. Men det finns vissa begränsningar man ska vara uppmärksam på eller tillämpningar. Till exempel de här enkäterna som jag precis har gått igenom. Man kan ju enkelt ställa frågor under Teams-möte också. Men om du redovisar resultatet för de som är med i mötet live så har du liksom bortsett från de som sen kommer titta på det här i efterhand. Så man får tänka lite till och säga jag kan ställa frågorna men jag ska kanske inte visa svaret eller jag ska tänka till att svaret kommer först på mötet sen eller nästa möte. Sen är de här små tekniksakerna som jag är säker på Microsoft jobbar på men som just nu inte finns någon bra lösning på. Till exempel om du bifogar en video i din PowerPoint eller du länkar till online video i PowerPointen, då finns de inte med. Det upptäckte jag där jag råkade inkludera en 4 minuters online-film som gick perfekt i Teams-mötet men blev en paus på 4 minuter i inspelningen så jag var tvungen att göra om den. Jag har verkligen googlat vad är möjligt att göra i en Teams-möte som inte är möjligt att göra i en inspelning och det är inte enkelt att hitta. Så har vi de här mer fin kosmetik. Jag älskar Cameo. För jag tycker det viktiga det är ju den som presenterar. PowerPointen är bara ett stöd i långt de flesta bilder. Därför gillar jag med den här introduktionsbilden möjlighet för att få presentatören upp i en stor bild, vilket man kan göra med Cameo. Man får video fast i en liten separat hörn i inspelningen. Så det är en vissa små, man ser fortfarande video, det ser bara lite amatörmässigt ut. Så man kanske inte ska köra Cameo om man vet att man ska spela in mötet. Så slipper man också föra 2 versioner av presentationen. Jag har valt, det finns ju många olika sätt att spela in. Jag har valt mina 2 favoriter. Det är inte bara mina 2 favoriter, det är mina 2 favoriter som jag har testat på mina kollegor och externa är de här användarvänliga. Det ena är att spela in i PowerPoint. Och det är ju en funktion där du både kan använda din mikrofon, din kamera, du kan använda Cameo utan att skulle tänka efter som du ska göra i ett inspelat möte. Du kan se dina anteckningar, vilket är väldigt skönt, särskilt om det kanske är en presentation man inte har hållit så många gånger förut. Jag länkar till en YouTube-video, ni kan ta en screenshot eller en foto, men egentligen är det bara att gå in på YouTube och så hur spelar man in i PowerPoint. Varför säger jag det här enkelt? Jo, för jag gjorde det här test. I min organisation så har vi ungefär drygt en handfull chefer och de vill göra sin årliga presentation av vad som är viktigt för organisationen på ett lite annat sätt. Så de sa, Jan, hur kan vi göra det här? Och så tipsade jag om det här. Skickade länken till en PowerPoint-film. Och alla gjorde ett jättebra jobb. Och de hade olika tekniska förutsättningar. Vi hade allt från hög till extremt hög till extremt hög på nivå av tekniken. Kommer inte i problem, hoppas jag. Och inte bara det. Vi tog de här enskilda filmerna, för det var ju separata inspelningar som man gjort. Och så använde vi en liten doldis som förhoppningsvis snart kanske inte blir lika stor stjärna som Copilot, det kan man nog inte drömma om. Men nog blir en väldigt stor stjärna inom Microsoft 365. Clipchamp, som är en organisation som Microsoft förvärvade för drygt 2 år sedan. Nu kommer den in i Microsoft 365-planerna, långt de flesta. Och det här är både ett inspelningsverktyg, redigeringsverktyg och så vidare. Jag hinner naturligtvis inte gå igenom verktyg i detalj idag. Men som ni ser här på vänstra sidan, man kan spela in både sin skärm och kamera eller bara skärm, bara kamera. Man kan även ha en väldigt bra text to speech. Jag testar den på svenska och på danska. Den är lysande. Här kan man också lägga in sin inspelningar. Man kan klippa upp dem. Man kan göra fina övergångar. Så se det som en modern PowerPoint. Där man sitter med alla de här övergångarna mellan bilderna. Extremt användarvänligt. Det satt vår assistent och klippte ihop på ganska få timmar efter jag hade introducerat verktyget på typ en kvart. Även här har jag länkat till en YouTube-film. Jag kan rekommendera Clipchamps YouTube-kanal. De kommer ständigt med nya små videos.
Så det är nästan en reklampitch, men det är verkligen en av mina favoritverktyg just nu. Just nu är jag loggat på som vanlig konsument, men som sagt inom väldigt kort tid så kommer den i stort sett alla Microsoft 365-planer. Så, nu vet jag att ni kanske inte testar allihopa. Ni kanske testar PowerPoint-inspelning, men jag förväntar inte att det är många som har testat Clipchamp. Men lite positionering efter jag har lekt med båda. PowerPoint-inspelning har obegränsad inspelningstid, har den högsta kvaliteten. Du kan se din speaker notes-vy. Har du gjort en presentation här? Låt oss säga att på bild 8 där gjorde jag det inte särskilt bra. Jag tänkte jag har övat, men den satt inte. Då kan jag välja spela om bara bild 8, men ha kvar resten av presentationen och sen exportera när jag är nöjd med vad jag har presenterat på varje enskild bild. I Clipchamp har jag andra möjligheter. Just nu är det maximalt 30 minuter ska man vara uppmärksam på en inspelning. Men här har man det man kallar för flexibel cameo. Det är mitt namn. Det heter troligtvis inte flexibel cameo. Det jag menar är att den spelar in både din skärm och din egen video i ganska hög kvalitet. Och så kan du i efterhand gå igenom, flytta din video till att vara lite större i introduktionen, lite mindre när du visar teknikbilder. Utan att tänka i förhand. Du kan använda din helt vanliga PowerPoint utan att sätta in cameo. Väldigt effektivt. Du kan också i efterhand addera videoklipp. Så de här problemen vi hade med inspelade Teams-möten. Men här kan du ladda ner videon och lägga in den. Så du kan säga när du presenterar och nu kommer vi se den här video. Och sen lägger du in videon, splitter upp din inspelning. Och så efter videon så fortsätter du din presentation. Jag skulle påstå att det här är barnen som sitter med Canva och TikTok och CapCut. För de här är det en no-brainer. Det är väldigt likt det beteende. Det är också vissa här som verkar tillräckligt unga till att fatta vad jag pratar om. Sen är det inte alltid det ena eller det andra. Man kan göra först en inspelning i PowerPoint. Och sen kan man krydda till med en snygg intro, outro. De har templates. Så man kan göra någonting som ser väldigt professionellt ut. Var man bara sätter texten med your text med Teamsdagen 2023 till exempel. Så det ser ut som man har varit en professionell bildredigör. Jag gjorde det här på ett av våra interna projekt just nu. Så jag gjorde inte det här som ett intromöte. Det här blev aldrig ett möte. Så det här är kanske mer likt det man kan säga en posting på Viva Engage. Så to whom it may concern presentation. Var jag berättar lite grann om ett AI-projekt vi har körande. Jag vet inte vad hemligt det är, men jag har inte frågat dem. Så därför låtsas jag om det är topphemligt. Så ser det lite mer exklusivt ut. Och här ser ni bilden från Clipchamp och presentationen från Clipchamp. Och jag har sagt, för vi kan ha en inklusiv kommunikation. Har du frågor, kommentarer, ställ dem i chatten. Så har vi en levande dialog kring det här. Jag kan förtydliga, andra kan komma med andra aspekter på någonting som aldrig någonting blivit möte. Men det finns en informationsfilm. Sen kommer vi till individuell brainstorming. Och igen från Microsoft World Trend Index. Det är, jag vet inte om man ska säga att det är bra eller dåligt. Men vi spenderar mer på att kommunicera vad vi gör än att faktiskt ska skapa det. Jag känner mig inte alls igen i de här verktygen. Jag sitter inte 18% av min tid i Excel. Och om inte man jobbar med siffror så hoppas jag inte ni gör det heller. Men nu är det här en global undersökning. Det jag tycker är intressant det är att 58% säger att det är jättesvårt det här med virtuell brainstorming. För jag tror i mångt och mycket man försöker ta de här 3 post-it-lapparna som funkar jättebra i verkligheten och tvinga dem in i en digital värld och säga det är det enda sättet man kan göra det på. Men vi har faktiskt olika mötesroller. Tar man ett vanligt möte så har man ju en mötesledare och en presentatör. Är det ett mindre möte så kan det vara en och samma person. Och sen har man deltagare. Men det som är viktigt när vi pratar workshop det är att man har en ytterligare roll, en facilitör. En facilitator. Och en sån har lite andra karaktäristika. Personen är neutral. Personen är intresserad i att komma fram till bra lösningar. Inte att tvinga igenom sin egen åsikt. Det är oftast en person som är utbildad som förändringsledare. Och så kan det vara en person, om vi pratar digitala workshops, som inte är bra på verktygen själv. Men också bra på att lära andra i verktygen. Så precis på samma sätt som jag har försökt att utbilda i Forms genom att göra
alla dina övningen, så kan man göra en övning i till exempel whiteboard för att få deltagarna till att förstå hur använder man det här verktyget. Sen är det inte alltid att man ska börja med informationsmötet. Jag gör ibland det när jag kör workshops. Jag skickar ut en enkät till deltagarna innan och frågar vad har ni för utmaningar? Så tar in de utmaningarna och anpassar min presentation så det inte blir den här stjärna presentation. Det funkar väldigt bra även om man har fysiska besök. För ser de faktiskt vad är det för ett ansikte jag ska titta efter i receptionen när jag kommer till det här stora kontoret om man jobbar på ett stort organisation. När man har tagit in det här så listar man den och precis som vi gör med Aladdin så börjar vi att rangordna i det här tillfället de mötesrelaterade utmaningar som vi hade. Så nu har vi gått igenom nominal group teknik. Jag har fokuserat mer på introduktion, brainstorming och rangordning. Det är svårt att diskutera diskussion så det kan vi ta vid ett annat tillfälle. Vad är det då för situationer det här passar bra? Om man känner att man har verbalt dominerande personer. Vissa tänker bättre i tystnad. Det är inte alla som är engagerade i mötet och kanske som resultat av det att man har för få idéer att välja mellan. Om den nya gruppen som inte känner sig helt trygga än. Om man kan balansera det här med ska man vara chef eller facilitator. Kan man det så är det bra. Annars ska man kanske tänka på att ta in någon annan som kan vara den här neutrala facilitator. Om man gärna vill ha dokumenterat vad var det egentligen för förslag vi väljer mellan. Så får en kvantitativ dokumentation. Och så den jag har adderat som inte står säkerställ att det finns reflektionstid. Säkerställ att ta hänsyn till kollegorna som är upptagna. Och jag kan ju säga så, för mig är inkludering det är inte bara mjukisbrallor. Inkludering det är också hard cash kan man säga. Det är 22% mindre oönskad personalomsättning. Det är dubbelt så hög chans att överträffa finansmålen. Och du genererar 20% fler idéer. Och inte bara det, faktiskt får du ner risken med 30% för du identifierar risk snabbare i processen när du får fram möjligheten. Hur kommer du igång då? Jo, 3 enkla sätt. Försök att göra en enkät innan mötet. Kolla med de som ska vara med på workshopen vad de ser för utmaningar eller har för intressen. Börja inte med att spela in mötet i det traditionella. Börja lugnt. Kör ditt teamsmöte. Spela in det. Men istället för att ha enkätfrågorna i mötet. Avsluta mötet med att säga nu ska ni, både ni som kollar live och ni som är med i efterhand svara på de här enkätfrågorna. Ni kan visa enkäten. Ställa frågor. Är det någon som har behov av att förtydliga på någon av frågorna? Antingen kan ni fråga mig nu eller i chatten ni som kollar i efterhand. Och sen får man liksom i samma möjlighet för alla att ge svar på frågorna. Sen kan man ju också öva sig. Jag har övat mig ganska mycket i Clipchamp för att hålla den här presentationen under 30 minuter. Och förhoppningsvis gör det någonting som har gett värde till er. Har jag lyckats med det? Ja, det har ni möjlighet för att ge feedback på nu. Tack! Tack så jättemycket John för en väldigt spännande dialog. Nu är vi tillbaka för eftersnack. Och med mig på scenen så har jag Ulrika Hedlund också. Först och främst, alltså wow vilken presentation. Jag blev jätteinspirerad och ser väldigt många möjligheter till att vara lite smartare och hjälpa våra kollegor ute. För vi sitter ju så himla mycket möten, eller hur? Ja, eller hur? Absolut. Men vilka skulle du säga? Jag måste säga också, det märktes ju att du hade övat. Det var ju 30 minuter på pricken. Eller hur? Det är inte alla som klarar det. Så måste vi också försöka vara duktiga här. Men vilka utmaningar har du mött när det kommer till offline-mötet? Nej, men jag tror man ska se online-möten, offline-möten lite grann som hur man konsumerar sitt tv idag. Alltså man streamar allt mer. Netflix och Disney och allt det här. Men då och då när det är Mello eller något landslag som spelar och sånt så vill man ju liksom kolla live på riktigt. Jag tror det är lite grann med sina möten. En del möten kan man titta på i efterhand. Eller i förhand. Allt efter hur man ser på det.
Och andra kan man säga, ja men det här är faktiskt väldigt viktigt för vi måste ha en levande dialog. Det är också utmanande att sitta och titta in i den där webbkameran. Det kan också vara utmanande i ett vanligt Teams-möte, där är ingen där. Det kräver vana. Det kräver att du har provat det ett par gånger. Det är därför det är så bra att spela in lite för dig själv. Jag kommer inte dela den här inspelningen med någon, men jag övar mig och sen blir det bra. Men gör man det för mycket, vi måste växla. För annars så får du inte den här dynamiken från andra människor. Så det ersätter definitivt inte alla möten. Använd det som ett komplement. Det var ett väldigt långt svar. Jag kan säga ett projekt jag körde på Telia för förra året var ungefär 5 veckor. Och jag fick väldigt kort om tid från chefsgrupperingen att påbörja den här med ungefär 10-12 personer. Och då kunde jag se de första 2 veckorna, där fanns ju ingen chans att kunna hitta bara en tidpunkt var hälften kunde. Så där körde jag mycket offline-möten. Sen de sista veckorna i projektet var det lite mer bättre plats i kalendern. Då styrde vi mer över mot riktiga live-möten om man säger så. Ulrika, ser du någon möjlighet att få in det här i din organisation på något sätt? Nej, men jag går tillbaka lite grann till det vi pratade om i keynoten på morgonen. När vi tittar på Copilot och den information som vi har i vår organisation. Tänk dig alla de experter som delar otroligt mycket kunskap i våra möten. Och då är det mycket riktigt, ibland är de live. Men tänk dem då som säger att nej, men vi har inte tid att vara med på de här. Be dem då att spela in ett möte. Och något som jag ofta säger det här också, det här när man i Teams kan trycka på möte nu med sig själv och spela in ett möte. Då behöver man inte använda PowerPoint, man behöver inte använda Clipchamp. Det är jättebra verktyg för de som lite mer, vill liksom jobba lite mer. Men vill man bara spela in mötet så är det superbra. Men något man också ska tänka på i det här med offline-möten är vem är det sen som har tillgång till de här mötena? För att är det så, är det ett inspelat möte där man är med live, då är det de personerna som är med i mötet som har tillgång till det by default. Så här måste vi också titta på hur använder vi plattformen? Du pratade om att dela med dig av stories, hur använder vi Viva Engage för detta Yammer för att dela våra stories och våra videofilmer. Vilka team lägger vi in dem i? Vem har tillgång till de här teamen? Och också Stream som nu är mer på SharePoint. Vem är det som har tillgång? Så att det här blir ju också en väldigt viktig del att vi skapar den här informationen, tar vara på den, men sen ser vi också till att rätt personer också har tillgång. Jag tror en annan viktig poäng det är särskilt när man pratar externt samarbete. Jag jobbar i en organisation som har ganska strikta riktningslinjer och det är inte allt de öppnar för inom Microsoft 365. Där finns ju 2 saker som stort sett alla alltid är öppna. Det ena är att man kan ha möten med externa. Så under själva live-delen är det inga begränsningar. Det andra är ju forms. När man väljer anonyma forms så kan man mer eller mindre skicka det till alla som standard. Det finns troligen någon organisation som har stängt av även det. Men inte varan i alla fall. Så spelar du in ett möte, ett offline-möte och säger perfekt, det ligger i stream, det delar jag med en extern organisation. Då är det ju väldigt upp till den här organisationen som du jobbar i, tillhör de den formfördelning eller gör de inte. Och då är det kanske någon som säger att det ska jag inte göra för de kommer inte tillgå, den här blir krångligt. Jag måste ladda upp på min privata YouTube-kanal eller någonting. Så har jag alltid gjort, men andra har kanske gjort det. Så den är viktig. Vad skulle du säga är liksom de 3 sakerna eller 3 tips för att det ska bli succé med offline-möten? Eller 2, vad är det viktigaste? Alltså de viktigaste saker, det ena är skulle jag säga ömsesidig respekt. Den som kör det här konceptet ger respekten till sina kollegor eller externa och säger jag bokar inte upp en timme för dig. Det jag har uppmanat när jag har bokat dem här, särskilt i början av ett projekt, det är att säga för de av er som inte kan vara med live, det är helt okej. Men gå in och boka 45 minuter i en kalender samma dag eller dagen efter och så har vi en uppföljning. Man kan ge lite längre tid beroende på. Så alla vet om och det står klart och tydligt om jag inte kan vara med på mötet live, då har jag fortfarande en actionpunkt att lägga in i min kalender att titta på inspelningen. Och ibland får man följa upp.
Men jag tror att det här är kärnpunkten i det här, för att det är ju tiden som vi alla har utmaning med. Och därför blir det ofta så att live-mötet läggs in i kalender, man är närvarande, man är där. Men de här inspelade eller offline-mötena, där har man mycket större svårighet att få människor att faktiskt göra det. Så där är ju precis uppföljningen som du säger blir ju kritisk. Är det nästa steg, då ska man ha kollat igenom det här. Många utav er har säkert andra system som lärplattformar där man faktiskt då stoppar in och säger så här, det här ska alla ha gjort. Så att uppföljning och också att man kan titta på att människor faktiskt tar till sig den här informationen. Jag har bemärkt ibland om man skickar information som en del av möteskallelse. Många får en möteskallelse som poppar upp på mobilen så accepterar man möte, så kommer man till möte. Oj, vad det bifogade dokument, det hade jag inte bemärkt. Jag gjorde också det, jag ska inte säga tricks, men i det här projektet jag körde internt, jag har också kört andra, men det jag körde internt förra året, då hade jag min chef Heinz till att göra första introduktionen och skicka ut det. Och ibland är det bra att hjälpa dem med lite stjärna på axlarna, så fler som känner så att jag bör nog kolla på det här. Så det kan också vara bra att ha någon med viss dignitet till att vara med i introduktionen av ett projekt. Jag har gjort någon gång också att jag har skickat ut en invite till ett möte som kanske börjar 10. Men sen så skriver jag sen i agendan, läs igenom det här innan så går vi in i mötet 10:15. För då har jag liksom blockat deras kalender lite också. För annars så går vi bara back to back med möten och hinner ju aldrig tanka ur och reflektera innan nästa möte. Det är ju så som Jeff Bezos där, han har förbjudit PowerPoints. Så han säger istället, hans chefgruppering träffas fysiskt, så är det någon som har skrivit ett fint dokument. Jag vet inte om det är Word eller något annat program. Och så sätter de ner 40 minuter och läser det och sen diskuterar de. Om det är rätt sätt att göra det på. Men han har i alla fall adresserat det här med att många liksom låtsas som att de har läst material. Har alla läst det? Ja. Så hoppas man under mötet med liksom komma ikapp. Det känner vi igen väldigt väl. Men för nu använder du Forms. Jag är också ett fan av Forms. Finns det några andra verktyg inom Microsoft 365 som man kan använda sig för att få offline-möten att flyga? Alltså en av de saker som jag gillar med Forms och som man, så att när man har haft det här brainstorming-session och så vill man ju ta det vidare, man kanske ska ta det in i beslutsverktyg eller projektverktyg. Så det jag gillar med Forms det är att man kan ta det idag med Power Apps. Men jag har sett en video på YouTube på hon som äger list på Microsoft faktiskt visar att inom kort så kan det komma direkt från Forms till lists utan att skulle använda Power App. Hon lovade inte dem så. Hon hade i alla fall en demofilm på det. Men det kan ju även gå till Planner och till andra verktyg. Så jag vill säga, det finns ju självklart whiteboard där du också kan lista upp de här grejerna. Men det som jag gillar med Forms är att det känns ganska native i att flytta det vidare till när man nu ska börja prioritera, sätta projektplaner och så vidare. Ulrika, jag vet att du är grym på Copilot och allt spännande som händer framöver. Ser du någon möjlighet att integrera AI och Copilot i det här för att få till offline-möten? Ja, och kanske inte bara offline-möten utan även live-möten. Här finns ju enorma möjligheter. Copilot som kommer i Microsoft 365 kommer till alla olika applikationer. Det kommer till Loop, det kommer till Whiteboard och där kommer man då få det här hjälpen att sammanställa våra brainstorming whiteboard. Vad är de 3 viktigaste punkterna och så vidare. Och sen naturligtvis om vi tittar på en bra sammanfattning utav ett möte. Nu behöver vi inte ta anteckningar själva. Så länge vi spelar in och vi har transcription på rätt språk så kan det då sammanställa och säga att de här sakerna är de 3 viktigaste som har summerats och de här frågorna är fortfarande obesvarade. Så att vi kommer få otroligt stor hjälp i form av att analysera våra möten. Och det här också om man nu inte kunde vara med. Du kanske kommer 30 minuter sen till ett möte, då kan du bara fråga vad är de viktigaste sakerna som har sagts i det här mötet innan jag kom dit. Och samma sak där, om du har ett offline-möte inspelat i 30 minuter, jag vet inte hur många av er som har satt på det här speed gånger 2. Jag kör ofta det sättet. Ja, du har dubbelt så snabbt. Men tänk dig, du behöver inte ens göra det. Utan du kommer kunna se kapitel, du ser vem som pratar var. Och du kommer kunna fråga vad var de viktigaste sakerna som sades. Vad sa John? Vilka frågor? Så att jag menar AI kommer revolutionera hur vi jobbar. I både offline och online-möten. Gud, vilka bra slutord. Vi behöver det var perfekt avslutning, Ulrika. Tack så jättemycket John för din fantastiska dragning och tack jättemycket Ulrika. Så det var allt för oss den här gången. Vi hoppas att vi ses klockan 11 sen. Tack Jan.